Idag befinner vi oss i Alingsås. Vi står i princip på SM-banan där SM kommer gå i juli i år. Ser vi fram emot extremt mycket. Nu är det sol, det är varmt och det är gott. Och vi är här och besöker Allbike Factory Team. Nu sa jag rätt, eller hur Peter? Yes. Ja. Och nu står jag här med ett välbekant ansikte som många känner igen från svensk mountainbike. Och det är ju Petter Mattsson, ny teamchef i teamet. Hur känns det? Väldigt roligt. Väldigt roligt. Spännande grejer som vi har på gång. Verkligen. Hur är det nu liksom att samla många av de här unga svenska talangerna i ett samlat team? Ja, alltså vi tror ju på de tre cyklisterna vi har här. Vi tror att de kan ta steg framöver mot internationell elit. Och det är roligt att få ge dem möjligheterna att ta de där stegen som krävs. För det är ingen lätt resa som de har framför sig. Nej, det är ju verkligen inte det. Men ni kommer ut och köra hela världskuppen nu och så med teamet. Fokus i år är på världskuppsresan i Europa. Vi har Nordamerika som ett litet frågetecken, en bonus på hösten. Är det om de kör bra då? Och om de visar att de är mogna för det. Ja. Det är inte, vi kollar inte bara på resultat, utan de är lätt att glömma. Men två stycken av tre som fyllde 18 bara för någon månad sedan. Så de ska vara redo för de tävlingarna och den resan. Annars finns det kanske en bättre passande race i Europa. Vad är de största utmaningarna nu med teamet och liksom för att ta nästa steg? Nästa steg blir ju att etablera sig i den nya klassen. Och det kräver ju tid, tålamod, lite mer tålamod och ekonomi. Men det är ju tålamodet framförallt på de unga grabbarna som är kanske största utmaningen. Ja. Vi vill ju vara högt upp i resultatlistorna internationellt i år. Men på grund av åldern kanske inte vi kan göra det i år. Ja. Men på sikt. På sikt, men det låter bra. Jag tänker också så här, alltså svensk mountainbike-cykel är ju glödhet om dagen. Det finns ju väldigt många unga som kommer underifrån. Vi ser ju många klubbar där hemma. Det är alltså 200-300 ungdomar som kommer att träna vecka in och vecka ut. Hur ser du på liksom de svenska talangerna? Har vi det som krävs för att nå dit upp? I varje årskull, 4-5 årgångar framåt nu jämfört med Leo Edvin då, som är yngst i laget, så finns det 2, 3, 4 stycken som är riktigt intressanta. Så jag är nästan så vi kan gå ner till 09-10 födda. Och där finns det de som cyklar ruskigt snabbt och bra tekniskt redan. Så det som Sverige behöver ju en trappa ut, en stig ut som hjälper när det stora steget ska tas i slutet av junioråldern och ut 23-åldern. Ja, och då är det grymt att det finns ett team som är där, eller hur? Och sen är det extra kul också nu när vi är här i Alingsås att ni ska ha mountainbike SM här igång. Det måste ju kännas väldigt motiverande att ha det som ett mål också på hemmaplan. Men verkligen. Det är ju, ja, alla säger ju att det är på hemmaplan. Det är på teamets hemmaplan, men det är ju ett grabbarnas hemmaplan. Nej. Jag har inte pratat med Oskar, men jag tror det kan vara 2-3 år han senast har cyklat här. Oj. Leo Edvin har cyklat lite mer här tack vare att vi har haft juniorlägren med landslaget här senaste åren. Men hemmaplans fördel för grabbarna, nej, det vill jag inte påstå att det. Men för teamet så är det ju väldigt roligt att vi har det på vid teamets bas. Ja, precis. En som ju är väldigt inkörd på de här banorna, det är ju en som har trappat ner lite nu, Emil Lindgren. Kommer han köra SM? Vet du det? Ryktet säger att han gör det. Det är spännande alltså. Men jag vet ju också att han har trappat ner. Han har väldigt mycket nytt i livet som inte han har haft tid med tidigare när han har varit elitidrottsman, cykelproffs. Man vet ju aldrig vad som händer, men jag tror. Men hur viktigt är det att ha honom i teamet också runt grabbarna? Så här, som ja, men han finns ju där, han svarar ju på frågor. Är det någonting de undrar över som de vill ha hjälp med, så han är bara ett samtal bort. Och det är ju en enorm trygghet åt dem. Det finns ju tips och tricks som kommer direkt när man vill ha dem. Men då tycker jag att du kör SM nu, Emil. Du vill ha dig på SM, eller? Det tycker jag han ska göra. Ja. Men Petter, stort lycka till nu under säsongen. Nu ska vi snacka med Leo och Oskar också som är. En av cyklisterna i... nu får vi ta om. Jag håller på att säga Särnäcke. Det är så svårt att få bort det där.
Med ja, men det har ju varit så länge nu. Ja. Ja. En av cyklisterna i Allbike Factory Team är Leo Lunella. Nej, jag ska bara. Kan vi inte bara reda ut det här nu? Hur säger man ditt efternamn? Tänk att du ska säga low på engelska. Low. Nella. Nella. Low Nella. Det låter ju tufft alltså. Ja, tycker du? Ja, det är jävla. Det är mountainbike, eller? Ja, ja, det är tufft. Men du har ju tagit ett stort steg nu. Från juniorklassen till U23. Hur är det liksom att ta det steget? Alltså, det är ganska svårt. Det är mycket som är nytt på samma gång. Ja. Med lag och tävlingstid och motstånd och allt så här. Så det är väldigt mycket som man får vänja sig med. Ja. Men jag tycker att jag ändå har kunnat växa in i det ganska fort. Tävlingstiden känns, ja, men det känns görbar liksom. Mm. Och inte alldeles så svår. Och ja, men det är kul. Nu är det liksom real deal och det är häftigt. Men förra året när du var junior så vann du ju en World Series i juniorklassen i Buñoles i Spanien. Buñoles. Ja. Buñoles. Nästan. Det är nästan rätt i alla fall. Ja. Men hur mycket, alltså du är en av de bästa juniorerna i världen och så kommer du upp i U23-klassen nu där du kanske får kämpa lite mer. Mm. Hur tacklar du det? Jag hade ett ganska tufft då förra året. I Sverige gick det bra och utomlands hade jag dåligt flyt och lite misstajmade formtoppar och så här. Men jag tror jag har lärt mig väldigt mycket av det till nu. Och det kommer jag ha nytta av när jag måste köra mot de bästa. Ja. Vad är de stora målen i år då? Ja, det är också svårt när man är i klass liksom. Jag tror du skulle säga att du ska vinna SM. Det hade varit kul. Hade det. Nej, men det är väl ganska vakt. Men att växa in i klassen och någon topp 15 på en världscup skulle vara kul. Ja. Och sen köra, vara i toppen liksom, i Sverige i alla fall. Vad tror du krävs av det liksom, för att utvecklas för att ta det steget? Alltså det är så svårt för att det är så lätt att säga att det krävs bara hård träning och så här. Men det är väldigt mycket som ska sättas liksom, på plats. Och ju mer sånt som sitter, man har sin massör och man har sin tränare och man har sin coach och allt sådär. Ju mer sånt som sitter desto lättare blir det. Och det är väl bara att skapa den helhetsbilden där man har allt sånt på plats med tränare och träningsmiljö och allt sånt. Mm. Och det tror jag blir väldigt viktigt. Speciellt nu när jag går ut gymnasiet då, så blir det ju ett nytt sammanhang jag måste skapa på ett sätt. Ja. Men jag tänker det måste ju vara skönt att vara runt när någon är en i tre. Det blir liksom ett tight gäng och en god grupp. Man måste ju också, det måste ju vara en god känsla och alltså det blir enkelt att komma till tävlingen. Jag tror verkligen vi lyfter varandra. Ja. Både på och utanför tävlingen. Det är ju folk som jag trivs väldigt bra med. Och det underlättar ju jättemycket i att prestera också. Hur känns det också? Det måste jag ju fråga. Du och Edvin Elofsson har ju varit konkurrenter i väldigt många år. Följt varandra i ungdomsklassen och så här. Hur känns det nu att köra i samma team som honom? Det känns skitkul. Ja. Vi har ju varit av varandras värsta konkurrenter egentligen. Men att vi har lyckats vara sjukt bra kompisar ovanpå det. Tror jag. Alltså det är nog. Det är nog väldigt fint i det liksom. Mm. Att på tävlingsbanan så jag skulle inte släppa iväg en liksom, bara för att. Så vi har ju fortfarande, alltså vi är fortfarande konkurrenter, men på ett lite annat sätt. Mm. Så är han kommer högre, men då kanske jag släpper han liksom. Det är ju schysst, tänker jag. Men nu, en annan fundering som jag har, det är ju att svensk mountainbike är ju glödhet nu. Det är ju ungdomar till höger och vänster som vill cykla mountainbike. Och du är liksom en förebild för dem här nu. Hur känns det liksom att vara en sån förebild för ungdomar och så? Alltså, det är häftigt. Jag kommer ihåg när man själv var lite yngre liksom. Och man såg på Emil och Vängan och Oskar som är lagkompis och sådär. Och det är på något sätt svårt att förstå eller acceptera eller så, att man kanske själv är en sån nu. Ja. Men det är väldigt häftigt liksom. Ja. Det är en ganska stor fråga, du kanske har ett enkelt svar. Men vad var det som fick dig att börja med cykling? Ja, det är en jättestor fråga faktiskt. Jag tror det var många delar. När jag var på min första cykelträning så tyckte jag både det var skitkul att cykla och så tyckte jag det var bara gött häng liksom. Ja. Det var kul att vara med folk och så här. Och jag tror det var väl det som gjorde att man fastnade på något sätt. Och sen är jag ju tävlingsmänniska också. Man är aldrig riktigt nöjd. Man vill ju alltid fortsätta och bli bättre. Liksom. Mm. Så det är väl det som är att man håller på den nivå man håller på. En annan som är med i det här teamet, men du har ju varit med några år nu. Oskar Lind.
Yeah. Hur känns det att vara med i ett team nu med några flera ifrån Hallebike? Ja, men det är skitskoj det. Riktigt kul. Ja. Du har haft några säsonger nu som du har haft lite problematik på vinterhalvåret. Hur står det till med kroppen nu? Precis. Jag hade problem egentligen under halva förra året. Och även nu i vintras för ett skadeproblem. Men sen ungefär januari, februari en gång i år så har jag haft bra träningsperiod och kroppen känns bra. Så nu, just nu är det tipptopp. Ja. Vad är största skillnaden nu då, liksom, när man är ett större team kontra det som har varit innan? Största skillnaden blir väl nu att alla kör i samma kategori då, U23 på världscuperna. Så det blir väl lite annan gemenskap skulle jag säga. Liksom, man är ute och kör barn tillsammans och man preppar inför tävlingen tillsammans och alla står på startlinjen tillsammans. Mm. Så det blir väl största skillnaden. Så det tänker jag måste vara ganska skönt att man liksom kan hjälpa varandra med linjer och sånt här och se vad som är bäst. Ja, men absolut. För vi är ju konkurrenter såklart, men speciellt när vi är på världscupen så är vi ju som ett lag. Så man vill ju bara hjälpa varandra och höja varandra hela tiden. Så det är det största fördelen skulle jag säga. Nu kör ju du sista året i U23-klassen och du är ju liksom inte gammal, men de två lite yngre, de är ju liksom yngre än dig. Känner du dig lite som en pappa i gänget eller? Ja, men jag får ta den rollen lite. Jajamän. Vad härligt. Men hur är det med dem, Edvin och Leo då? Ja, men det är jättekul. De är unga är de, men de känns ändå som man inte pratar med en erfaren cyklist liksom. Ja. Så de har låtit som de många år i gamet, men även fast de är småpojkar. Ja, precis. Men vad har du för mål med säsongen då som kommer? Det är väl egentligen att komma tillbaka på den nivån jag hade 2022, om inte bättre. Så där var jag 11, tre gånger på världscuper. Så att från topp 10 vore ju gött. Ja. Och jag minns ju dig så väl, Oskar, från SM i Järfälla. Mm. Ja, just det. Ja. Det var ju tungt. Det var lite sexigt, ja. Ja. Det säger du punkar ju på sista varvet. Alla gick och väntade på att du skulle komma mål, men så punkar du på sista varvet. Precis. Jag tänker det där SM-guldet också, det måste ju också vara någonting som du eftertraktar. Ja, det är klart. Speciellt nu när det är på hemmaplan här i Alingsås, så ja. Det är klart, det är ett stort mål. Den här banan då, känner du den utan och innan? Ja, men jag har varit där några svängar genom åren och kört på både Emilbanan och Dennisbanan, så nu tillsammans är då SM-banan. Så den har jag koll på. Men du som har kört den då, folk som undrar, som inte har varit där och kört den, liksom, hur hård är den? Den är hård den. Det är många branta backar, väldigt branta backar och branta nedförsörjning också. Så den är hård men rolig bana. Ja. Men nu innan SM och sådär så är det ju lite världscuper som kommer och så. Alltså, det måste ju vara fruktansvärt kul att åka ut på de här världscupcirkusarna. Ja, verkligen. Ja, men det är ju det man ser fram emot liksom. Under hela vinterträningen och allting. Det är ju höjdpunkten på säsongerna liksom. Ja. Vad är ditt stora mål med din cykelkarriär? Har du något sånt här långsiktigt som du vill dela med dig av? Nej, alltså inte. Jag vill bli så bra jag kan bli, skulle jag väl säga. Och så får vi se hur långt det räcker egentligen, skulle jag säga. Grymt.